Hej och välkommen till programmet. Livet består av väldigt många olika saker, bland annat om politik. Och det har ju varit mycket om politik nu den senaste tiden. Vi har en politiker med oss i studion idag. Du kommer få lyssna på honom, en KD-politiker, Mikael Oscarsson, som är väldigt duktig. Har varit 10 år i riksdagen och firar sitt 10-årsjubileum där. Och lever med politik och med Jesus. Och du kommer få höra honom nu. Mikael, du har varit 10 år i riksdagen nu. Det är en lång tid. Det är en lång tid, men det har ändå gått väldigt fort och varit väldigt spännande. Och det har varit en fantastisk tid. Men det har varit 10 spännande år, fantastiska år och också påminnelse om att det tar tid med politik. Man skulle önska bland annat att det gick snabbare, man kan vara otålig. Men man måste ha uthållighet och inte ge upp visionen. Nej. När du började, när du blev vald in i riksdagen för 10 år sedan för första gången, hur kändes det då? Var det osäkert om du skulle komma in? Hade du några framtidstankar? Om du tittar tillbaka, hur var det? Ja, det var ju spännande då. Det var ju första gången det var personval i Sverige. Ja, just det. Och jag var en av de 12 som klarade att få de här 8%. Mm. Det var med, tror jag, med 60 rösters marginal. Oj. Men det gick vägen då och sen har jag ju fått Kristdemokraternas förtroende att stå först sen på listorna de andra valen. Det var en har varit väldigt spännande år de här 10 åren. Vilken mandatperiod är du inne i nu då? Det är den tredje. Tredje mandatperioden. Ja. Tycker du att du har lärt dig mycket? Du måste ha gjort. Du måste ha lärt dig ofantligt mycket egentligen. Ja, det tar tid att etablera sig, att få de kontakter som krävs och också att lära sig hur allting fungerar. Men nu efter 10 år så känns det på ett annat sätt kanske att man har de möjligheter som behövs för att kunna påverka. Alla politiker har ju frågor som är hjärtefrågor. Vad är dina hjärtefrågor egentligen? Ända faktiskt sedan jag blev engagerad i KDU som 14-15-åring så har det varit de här frågorna om familjen, om människovärdet, abortfrågan, om ofödda barnen, entreprenörskap som har varit hjärteämnen för mig. Entreprenörskap, om vi tar den frågan. Tycker du att det har förändrats i Sverige sedan när du började med politiken, synen på entreprenörskap? Ja, nu så har vi en borgerlig regering, en alliansregering som väldigt aktivt arbetar på att förbättra näringslivsklimatet. Det är ju väldigt viktigt för det är ju genom att vi kan få småföretagare att vilja satsa så vi kan få nya arbetstillfällen. Och att det har ju varit och är fortfarande väldigt mycket krångel och byråkrati. Nu såg jag att Sveriges Näringsliv hade gjort en kartläggning för tid sedan som visade att vi har kommit halvvägs ungefär. Vi sa att det skulle minska regelbördan, kostnaden för den med 25% under mandatperioden. Och nu har vi kommit ungefär till kanske till 12%. Så vad betyder det för en enskild liten företagare? Det betyder att det blir mindre utav pappersexercis, att man slipper till exempel med revisionsplikten. Sverige är idag det enda landet kvar som har det, vi och Malta, vilket kostar väldigt mycket pengar. Vi och Malta. Vi och Malta är de enda som har det, så det är hög tid att vi i Sverige ändrar på det också. Mm. Och varför är det så viktigt för en liten företagare? En företagare ska ju få syssla med den det är bäst på. Att göra affärer, komma med idéer och utveckla det. Och inte att behöva i onödan sitta och svettas över pappersarbetet.
Du säger lite företag, gå tillbaka hela tiden till det. Alltså, ska vi säga, en klassisk socialistisk tanke, det är ju denna att arbetarklassen ändå lyfter upp landet. Vi måste värna om våra arbetare, och det måste vi göra naturligtvis. Men det är ändå den tunga industrin med arbetarna som lyfter, som skapar välståndet i landet. Du håller inte med om det tänkandet? Jag tror man kan klara av båda två. Alltså att ha bra förhållanden och värna arbetarna och trygghet. Men också att förståelsen av att det finns en 4-5% kanske statistiskt sett som är entreprenörer i ett land. Inte mer än så, tror jag. Någonting sånt har visat sig när man mäter det. Och då vill det ju till, då är det en ödesfråga för ett land att se till att ge de omständigheter som man inte trycker ner det. Och vi har ju ett förhållande i vårt land, Ulf, där vi har mycket god tradition av att ha stora företag. Mm. Men inte ett har blivit till de sista 50 åren. Så vi har en speciell situation i Sverige där... Du menar, vi har inte skapat ett stort nytt företag, nej, i Sverige på 50 år? Alltså vi har hyfsade villkor för storföretag. Någorlunda kanske... Ja, vi har haft mycket småföretag, men vi har väldigt svårt att få en miljö där småföretag kan växa till och bli nya storföretag. Så du menar IKEA, du menar H&M, du menar ja, SSAB eller ja. Ja, vad vi än tar, vilket håll vi än går, Volvo och så vidare. Finns det inga sådana företag mindre som har lyckats bli större? Är det det du säger? Det är det jag säger. Mm. Och det här är väldigt viktigt för min regering nu att... den enskilde företagaren känner att de här sakerna inte bara blir, som jag sa förut, 12%, vi ska upp till 25%, bara blir siffror, utan det blir en verklighet i vardagen. Ja. Och det är det som jag trycker på. Jag sitter ju i näringsutskottet och har regelbunden kontakt med Maud Olofsson. Att vi trycker på här att det får inte bara bli siffror, utan det måste bli åtgärder som syns för den enskilde småföretagaren. Din regering, som du säger, får ju på pälsen från olika håll. Dels från många konservativa som tycker att den är alldeles för, ska vi säga, vänsterinriktad. Dels från vänstern som tycker inte om den i största allmänhet och Sahlin hackar ständigt. Och sen från, ska vi säga, lite mer konservativ moraliskt håll där man menar att man inte håller måttet. Det skjuts från alla håll på regeringen. Vad säger du om det? Jo, det gör det. Och en del kritik är berättigad. Sen finns det annat där vi har ett läge där både våra väljare och media på något vis... Alltså det är ovanlig situation att nu ska vi ta ansvar. Och det är ju så när man sitter i majoritet att det är inte alltid precis så man kanske vill ha det. Nu är vi också fyra partier. Men jag tycker ändå att det finns... mycket att ta fasta på som går åt rätt håll. Och det är också viktigt att sätta i proportion till vad som är alternativet. Och det minns du kanske ungefär förra veckan eller förra veckan när vi skulle visas upp då på Mona Sahlin skulle visa att nu var det de och Miljöpartiet och Vänsterpartiet skulle skjuta så åt sidan. Så gick man ut. Dagen efter så kommer dementier. Sen ändrar man sig dagen därpå igen och gick ut en debattartikel i Aftonbladet. Sen ändrar man sig igen. Mm. Och i Norge så har vi en sån situation där faktiskt motsvarande Åhli är finansminister. Mm. Så att det är också viktigt att sätta i proportion. Men... Och det vill du inte ha? Alltså, det är det nej, du säger. Jag tror att det skulle vara väldigt... Alltså, Miljöpartiet vill ju att man när som helst ska kunna ha friår, och de vill inte bara införa könsneutrala äktenskap, utan vill också säga ja till att det ska inte längre vara förbjudet med månggifte. Mm. De vill också höja bensinskatten till 2 kronor liten ytterligare utöver det vi har. Det är också en viktig sak att, och det tror jag vi måste bli bättre på, att både berätta om vår egen politik men också att berätta om alternativet. Mm. Vad tror du om någon som säger så här, att det har aldrig lyckats med en borgerlig regering i Sverige och kommer aldrig att lyckas? Ja, vi har ju en situation där vi har haft alldeles för många år av socialdemokratisk makthegemoni, och där de har inte haft majoriteten, men de har haft ett par partier, Vänsterpartiet och Miljöpartiet, som har fungerat just som någon slags dörrmatter. Nu är det ju upp till oss att visa att vi kan det, och också nu då att vi också kan presentera vad vi gör för någonting. Mm. Och om jag får bara lägga fram 3 saker som jag tycker är viktiga. Dels är det ju att alla de här åren av socialism har ju skapat ett ohyggligt högt skattetryck.
Faktum är att vi har de högsta skatterna i världen, och särskilt hårt har vi varit mot låg- och medelinkomsttagare. Jag tror Israel har större, men de har ju å andra sidan en försvarsbudget som är makalös. Ja, faktum är att jag tror faktiskt att vi till och med ligger hacket före dem. Inte vad de siffror jag har sett i alla fall, eller om vi ligger precis då. Men ändå, och då är det väldigt viktigt nu då att se till att, för har man så här hårt skattetryck, de flesta ligger på inte bara 50, men räknar man med alla skatter så hamnar vi uppåt 60-65, upp mot 70%. Ja, lägger vi upp alla skatter vi ska betala så är vi över 100%. Ja, och det här gör ju då också entreprenörskap att det tar pengar som skulle kunna satsa till entreprenörskap ligger beskattade, och det gör också att människor då blir beroende av sossarnas politik. Mm. Och det här är väldigt viktigt. Och nu så kommer det ett första steg i varje fall då, att vi med jobbskattavdraget som gör ju då att alla i princip, som oavsett nästan vad man har för inkomst, så hamnar man på uppemot 1500 kronor mer kvar i lönekuvertet när skatten är betalt. Och det är ju viktigt att fler kan stå på egna ben. Att färre är beroende av bidrag. Så det tycker jag är väldigt positivt. Sen tycker jag också är positivt att vi faktiskt gör det möjligt nu att införa vårdnadsbidraget. Men det har ju gått väldigt trögt. Med det har gått väldigt trögt och det har varit motstånd. Men ändå så är det, alltså vi skulle önska... Är din egen regering egentligen för detta? Man kan ju fråga och undra detta. Det är alltså utan Kristdemokraterna kan man säga så har det inte blivit någonting med det här. Och för oss är det ju, och för mig är det ju så att säga, det är ju så viktigt med familjen som grundsten och att så självklart egentligen att vem är det som känner sina barn bäst? Jo, det är naturligtvis föräldrarna. Och det är ju så idiotiskt att inte låta föräldrarna själv bestämma utan tänka att alla ska stöpas i samma form. Vi är olika. Du är olika och våra barn är olika. Och visst, det kan finnas de som passar jättebra i stora dagisgruppen när de är ett år gamla. Men många fungerar inte alls bra. Och, då är det så, och nu så är det 3000 kronor per månad upp till 3 år. Vi skulle önska att det skulle vara betydligt högre siffror. Men det är ändå ett trendbrott att myndigförklara att vi tror på föräldrarna. För det har ju slagit emot också utöver att det har varit så strängt ekonomiskt och icke någon valfrihet. Så också att, ja, ekonomin tvingar ju ut. Ja, och som gör att väldigt många småbarnsföräldrar tror att de inte deras ettåring hamnar på dagis det första den gör. Då. Så, alltså det högsta norm upp till ett år så är det eller 13 månader, så ska alla göra det. Men sen så är det så att säga fult att vara hemma, har det varit. Och det här är ju, och då är vi i Uppsala här, har ju faktiskt arrangerat de största första majdemonstrationerna som arrangerats i Uppsala under nu ett antal år i rad. Och det här visar ju, att vi har kunnat samla så mycket folk, visar ju att det här är en fråga som en väldigt stor del av svenska folket stödjer. Och nu har vi kommit en bit på vägen med att det har införts ett vårdnadsbidrag upp till 3 år. Men vi vill ju gå längre i att stödja familjen. Men där stöter du på patrull inom din egen regering. Och är inte detta ett problem att sitta i den här typen av allians? Där en del anklagar då regeringen för att egentligen vara precis på samma linje som om vi hade haft en socialdemokratisk regering i de här frågorna. Mm. Vi har ju det parlamentariska system vi har med 7 riksdagspartier och det är ändå så att vi i alliansen har betydligt mycket mer gemensamt än det visat sig nu sista tiden än de andra har. Och det är ju, alltså man kan säga att okej, vi struntar i det här, vi kristdemokrater, vi bryr oss inte om en alliansregering. Då hade vi haft Mona Sahlin eller Göran Persson fortfarande kvar. Så att det är de betingelser vi har. Man måste utgå från livets realiteter. Ja, och så att säga, både ha en vision men också sen försöka hitta de bästa lösningarna. Mm. Det tredje jag ville nämna förut, som jag tycker är ändå en hjärtefråga som har gått åt rätt håll för min del. En av de första saker som jag var med och motionerade om när jag kom in för 10 år sedan i riksdagen var att vi skulle införa avdragsgilla gåvor. Mm. Och vi pratade om Malta förut. När det gäller faktiskt avdragsgilla gåvor så är vi och Tjeckien de enda länder som inte har avdragsgilla gåvor. Och egentligen är det ju så självklart att... Alltså man ska... Vad är motståndet? Vad är motståndet? Ja, alltså, jag har haft flera otaliga debatter, bland annat med Bosse Ringholm när han var finansminister. Och då sa han så här, ja, men om vi skulle införa avdragsgilla gåvor, då skulle vi ju, Mikael Eriksson, då skulle vi förlora makten över vilka som ska ha
pengar, vilka bidrag som ska ha, så att säga, vilka organisationer som ska få. Fördelningspolitiken alltså? Ja, och att man vill gärna behålla den politiska makten. No. Jo, och då men är det inte det som är fördelningspolitik? Man vill bestämma vem som ska ha vad. Och det var inte svårt för mig då i repliken att säga, just det, Bosse Ringholm, finansministern, det är det som är min poäng, att vi ska myndigförklara folket. Ja. Mm. Och det här är någonting, när jag motionerade om det för 10 år sedan, då fick jag bara stöd av Kristdemokraterna. Sen har det efterhand blivit så att min motion har fått stöd av Folkpartiet och av Centerpartiet, nu sist också Moderaterna. Och nu är det... Så du tror att det kan gå igenom? Precis, och faktum är att det här bara för ett par veckor sedan så klubbades det faktiskt på regeringssammanträdet att det kommer en utredning har tillsatts, och inte bara utreda största allmänhet för och nackdelar, utan den får också en proposition. Uppdraget att komma med ett färdigt förslag som ska kunna bli en proposition och röstas igenom. Mm. Under mandatperioden. Mm. Några korta frågor här, för jag önskar kunde sitta en hel timme eller en hel dag, för det är mycket att tala om här. Men nu är det halva mandatperioden. Vad sätter du för betyg på regeringen? Ja, vilken betygsskala ska jag ha? Ja, det vet vi inte. Nej. Skolan kan ju inte ens komma med så mycket betygsskala man ska ha. Jag tycker att vi, om det är en 5-gradig betygsskala, så tycker jag att vi får en 4. Vi skulle kunna... få ett högre betyg om det var så att vi var bättre. Jag tycker vi har varit lite för defensiva och var nere på kanske knappt godkänt och under godkänt i vissa frågor och haft en filosofi kanske ibland att ligga lågt. Men jag tror att det blir bättre nu och har vi inte haft... Kommer vi att se statsministern lite mer nu, tror du? Jag hoppas det och att ministern och vi allesammans då, som sitter i så att säga, som riksdagsledamöter representerar alliansen, att vi på ett annat sätt anstränger oss att bemöta kritiken men också berätta de fördelar som vår politik betyder för enskilda människor och för familjer. Tror du att svensken i stort förstår vad den nuvarande regeringens politik egentligen går ut på? Ja, det är till viss del. Men jag tror att vi måste... Det kanske, som jag tycker, har varit en brist att vi ibland har hamnat i en allt för stor betoning av det vi kallar för arbetslinjen. Och arbete är viktigt. Vi har haft ett förskräckande utanförskap och legat väldigt dåligt. Men arbete är ju inte allt. Utan det är också väldigt viktigt då att exempelvis att vi förstår att ska vi skapa ett gott samhälle så behöver vi människors engagemang. Och då är den civila sektorn att stödja det här med avdragsgilla gåvor och familjen, att vi förstår att den är basen i vårt samhälle, att lägga kraften på att berättelsen för hur det går för enskilda, att vår politik gör skillnad. Och att det inte bara får bli torr statistik. Mm. För det tror jag har varit en brist ibland med våra företrädare. Risken är ju alltså att människor förlorar intresset och hoppet. För politiker är för otillgängliga. Det är, som du säger, för mycket statistik. Du har varit över i Amerika och tittat på amerikanska kampanjer nu. Du var på Republikanernas konvent. Det är väl helt annorlunda takter? Det kan man säga är en helt annan värld. Och jag hade förmånen att bli inbjuden, var en av 2 riksdagsledamöter som fick en inbjudan från Sverige. Och det var väldigt roligt. Det var i St. Paul. Vi var 35 000 personer där. Och de är ju ohyggligt skickliga på att se till att förpacka sitt budskap, kommunicera på ett sätt stämning. Som... Ja, och där har vi väldigt mycket i att lära faktiskt. Mm. Så att det var väldigt inspirerande faktiskt. Och inte minst att få höra... Sarah Palin och John McCain och de andra här hade ju fantastiska tal där på, och som också gick ut i hela Amerika. Ja, det var oerhört många som lyssnade ju. Mm. Men om vi jämför då amerikanska valkampanjen med den lite mer tristare situationen i Sverige. Vi sätter upp liksom en pinne någon vecka innan det, eller några veckor innan det är val med en liten skylt. Mm. Så är det som 2 olika världar. Mm. Och i denna världen så är KD ett litet parti och haft problem med statistiken. Hur tror du personligen om du tittar framåt? Jag tror ju att de frågor som vi vill stå för och arbeta för kring familjen och kring värderingar
är ju frågor som hör framtiden till. Och jag tror att vi kan bli på ett helt annat sätt. Det har vi visat tycker jag här i Uppsala med att vi lyckas faktiskt slå Socialdemokraterna i antalet. Vi är också faktiskt det tredje största partiet här i Uppsala. Så att kanske är det så att vi har hittat ett arbetssätt här i Uppsala lite grann som kanske kan visa på framgångar även på andra håll i landet. Det är en Uppsala-modell kanske som du skulle vilja visa resten av Sverige. Men statistiken i landet är ju inte så jättepositiv för KD. Det finns statistik som det finns de som mumlar om att det kommer ramla ur riksdagen nästa val. Vad tror du? Är det bara skrock eller bara olyckskorpar? Den sista siffran gav just nu 4,6% och det är ju alldeles för dåligt. Men samtidigt då så tror jag att nu är det upp till oss att se till att förklara vår politik och också på ett annat sätt flytta fram positioner. Och ta nu den aktuella frågan om äktenskapet, så är det ju ofattbart nog. Alltså här har vi en situation där över 30% av väljarna, över en tredjedel av väljarna vill bevara äktenskapet mellan man och kvinna. Alla kyrkor är med på den linjen. Ändå är det bara vi kristdemokrater som står upp för detta, trots att det finns ju många i Moderaterna som tycker så här exempelvis, men som än så länge har valt att ligga lågt. Här tror jag att vi ännu mer kan hissa seglen och sen hoppas jag ändå att nu att framöver här att vi kan få enskilda riksdagsledamöter inom andra partierna på ett annat sätt våga offentligen stå fram också. För det behövs om vi ska kunna få en lagstiftning som vi kan leva med i framtiden. Alltså det finns ju, ska man säga, ytterlighetspartier i Sverige idag som kommer upp och de tar de här frågorna och även skjuter mot KD lite grann och tycker att ni missar de här frågorna. Vad säger du till väljare som står nu och dribblar och kanske frestas att rösta på de där små partierna? Ja, om man tar Sverigedemokraterna som är det största partiet utanför riksdagen, så visst, de kan flagga upp den ena frågan efter den andra. Men det är viktigt då att inte glömma de värderingar som ligger bakom. Och att när det gäller varje sån här fråga så kommer de ju ändå tillbaka till att det är flyktingarnas fel, invandrarnas fel. Och det tycker jag är särskilt viktigt också som kristen. Som kristen så politiker så tycker jag särskilt viktigt med människovärdet. Mm. Och att då göra skillnad på svensk. Jag tycker det är viktigt att jobba för de ofödda barnen och för livets slut mot dödshjälp. Men det är också främmande för mig att göra skillnad på svensk eller en invandrare. Och det är en väldigt viktig skillnad tror jag. Och väldigt viktigt att klarlägga inför valet att det finns faktiskt en avgrund mellan Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna på den punkten. Och människovärdet är väldigt betydelsefullt. Varje människa, och speciellt de människor som har kommit till Sverige, de är i Sverige idag. De måste bemötas med respekt. Den här frågan tror du att ni behöver förtydliga den mer? Ja, alltså apropå Amerika och förut här så i staten där Minneapolis så har man tagit emot lika många somalier som i Sverige. Skillnaden är bara att där har man låtit frivilligorganisationer, nu är det igen med betydelsen av att stödja det civila samhället. Man har låtit församlingar, kristna organisationer hjälpa till så att de här flyktingarna får kontaktnät. I Sverige har vi inte alls arbetat så, och det gör också att det har lyckats så totalt, eller resultatet är totalt annorlunda. I den delstaten som har tagit emot lika många flyktingar som Sverige från Somalia, där har man lyckats väldigt väl. I Sverige har det gått väldigt dåligt. Och snitttiden för en flykting är, innan man får ett arbete i Sverige, inte ett år, inte två år, utan 7 år. Ja, men det är förfärligt. Det måste vara ju helt hemskt. Det är ett katastrofalt misslyckande. Ja. Och nu kommer det krafttaget från regeringens sida med på ett helt annat sätt. Och det är på gång också att frivilligorganisationerna ska kunna hjälpa till. Och det är hög tid. För den frågan tror jag annars att kan bli väldigt viktigt, och där måste vi ha ett bra politik på som människor förstår i god tid före nästa val. Tror du på Sverige? Jag tror jättemycket på Sverige. Tack ska du ha. Tack. Tack för att du kom hit. Tack.
Ja, som sagt, livet består väldigt mycket av politik och väldigt mycket av det vi är med och i vår vardag är ju resultatet av politiska beslut, vare sig vi vill eller ej. Och det finns, som du hörde Mikael säga, en politisk realitet naturligtvis. Man kan inte begära vad som helst. Vi lever inte ännu i paradiset, som sagt. Så därför är det viktigt att tänka igenom, vara, tror jag, aktiv, be över frågor och verkligen fundera, vad innebär det att vara kristen? Vi kan inte bara vara enfrågekristna, att vi bara tänker på, i och för sig, mycket viktiga frågor. Abort är en sådan fråga och andra människovärdefrågor. Utan vi måste se lite mer på hela spektrum, att vi som kristna människor ska vara aktiva, be för vårt land och faktiskt både ta ställning i frågor men också aktivt hjälpa till så att Sverige blir ett bättre land, ett välsignat land. Vi ber och vi sjunger om ett välsignat Sverige. Och det är en sida, tror jag, av väckelsens praktiska sida. Att våga stå för Bibelns värden för, på rätt sätt, inte kulturkonservativa, men på rätt sätt bibliskt konservativa värden, och våga stå för det som är rätt, för det som är gott, och vara barmhärtig mot människor. Jag läste häromdagen om någonting som handlade om små diktaturer i Sydamerika, inte minst på 80-talet. Och man hade en slags yttre sken av kristendom. Man körde fram, frontade med den kristna tron, men egentligen var det bara en slags övernationalistisk diktatur som tryckte ner människor. Det finns idag grupper som har den typen av åsikter och de plockar gärna fram den kristna tron. De vet inte alltid vad den innebär. De plockar fram delar av den kristna tron och glömmer helt andra delar. Sanningen och rättfärdigheten måste gå samman. Det är oerhört viktigt. Vi kan inte bara titta på en fråga. Vi kan inte styras av fruktan. Vi är inte nationalister i den bemärkelsen. Vi älskar vårt land, utan vi tillhör Guds rike. Vi vill ha en större lösning på problemen. Och djupast sett så är det Jesus Kristus och evangeliet naturligtvis. Tänk på allt detta när du så småningom om 2 år ska välja och ska rösta igen. Ja, det var allt vad vi hade för idag. Välkommen tillbaka till programmet nästa gång och Gud välsigne dig.